det här är en riktig långtradare och han är utöver önskedistans 2640 meter så att det ser bra ut för honom. Han lärde att tappa lite från start från den där 50 för det är ingen raket ut. Där kommer vi vägen. Snabb start blev det i alla fall ifrån nummer 2 Dino Bowler och favoriten Death Dynamite tog några galoppsteg direkt från start. Ja, han har ju hamnat sist och det var inte oväntat som du sa på det så femtestartat. Men han kommer säkert ganska tidigt i loppet att avancera framåt. Som andra här följer sen nummer 9 Drax the Gang som snett utanför sig har nummer 7 French. Därefter är det sen nummer 1 Bello Maggiore med Mattis Pad nummer 6. Där bakom är det sen nummer 12 Pomp och så kommer då attacken ifrån favoriten i tredje spår. Första 500 hade jag en 18, lite sämre än 18 halv kan ni säga. Även Mattis Pad nummer 6 går då fram för att hoppas på att få ett andra par utvändigt kan jag tänka mig. Ensam i det fjärde paret är det nummer 3 Ranjung, därefter följer sen invändigt nummer 8 Ideal de Pim med nummer 10 Allen Viking. Så följer också nummer 11 Pamir de Pluvier. I loppet startade inte nummer 4 Baron Special. Nu blir det rejäl fart antagligen hela vägen. Ja, jag ser att Dan Lidgren som kör favoriten Death Diamond har lite problem. Han så att säga, började med fel ben redan från start och det tog väldigt lång tid för honom att finna rytmen. Vi får se nu om han kan hitta den helt, för det är nog nödvändigt, annars så kan han inte så att säga, hålla det höga tempo som behövs för att han ska kunna putta ut de andra. Första varvet gick efter M och Arderton. Nu är det väl så att det är Death Diamond som måste göra det här. För jag kan tänka mig att ingen som gärna vill ge sig iväg, för det blir ju hängande i tredje där ute. Ja, det är ju ingen som kan ge sig iväg, så han får ju svar. Men det är klart, om Death Dynamite inte kan hålla tempot, jag tror att Don kör nog så fort han kan i det här läget för att hålla så högt tempo som möjligt. Och så där riktigt stark ser han inte ut idag, tycker jag. Nummer 2, Dino Bowler börjar sista varvet i ledningen där bakom följer sen nummer 9, Drax the Gang. Utsidan är det då nummer 5, Dynamite, så följer Mattis Pad. Nummer 6, näst innan för den är det nummer 1, Bello Maggiore. Så följer också French, det tredje paret utvändigt. Attacken är ifrån Ranjon, bakom den följer sen också nummer 10, Allen Viking med. Även Pamir de Pluvier försöker följa med. Ranjon går fort här. Ja, han går bra. Det är klart att han började redan 1000 kvar och har gått ett tredje spår redan. Och vi får se nu om han kan ta sig ner, det klarar han av. Första 500 på sista varvet gick efter en 17. Och Drax the Gang där nummer 9 har krafter kvar. Death Dynamite har klara svårigheter. Ner i fältet kan vi se, ja det är Allen Viking där ute i ledningen. Men det är nummer 2 Dino Bowler fortfarande. Men det är nummer 3 Ranjon och Anders Lindqvist som pumpar på. Anders sitter ut och tittar utåt. Har han känsla att han har slagit Dino Bowler redan? Han försöker hålla reda på Goop här, ja. Som sitter med krafter kvar. Och Goop kan komma mellan här invändigt. Så kommer då även Allen Viking tillbaka. Och Ranjon kan inte svara utan det blir istället nummer 10 Allen Viking som vinner den första V65-avdelningen och även han gick tredje spår hela sista varvet som travades en 15 och en halv. Nummer 10 Allen Viking och Bernt Arnesson skrällvinner V65-1 före nummer 3 Ranjon och 3 nummer 9 Drax the Gang. Oddset 25 och står i en och en halv gång. Där är Stoeliten och det är 75 000 kronor i första pris. Ska vi se hur nummer 8 Queen L klarar av starten. Hon är väldigt långsam ut. Där någonstans ska bilen släppa fältet, det gör han. Favoriten tas mycket lugnt ifrån början. Det är galopp för Caroline Skog nummer 2. Och det är då snabbt i ledningen nummer 3 Intrig med nummer 4 Ilse Bavle på utsidan. I tredje spåret är sen nummer 7 Crown Flower. Där bakom följer sen Bola Comp nummer 6. Bola Comp får snett utanför sig. Det är nummer 1, Carys Crown som ger sig väg ut i fåren. Sen invändigt i tredje paret har nummer 9, Gia Pride tagit sig fram. Det är Carys Crown som trycker på och övertar ledningen. Och man kör första 500 på 12,5. Det var en rejäl öppning. Gia Pride alltså i fjärde paret invändigt. Och direkt när det varit lite lugnt i fältet
så ger sig favoriten nummer 8 Queen Elle iväg och kommer nog säkerligen väldigt fort fram till den ledande nummer 1 Carys Crown. Nummer 1 Carys Crown med nummer 8 Queen Elle på utsidan. Bakom är det sen Intrig nummer 3. Första varvet där. Går på 15,5. I andra paret utvändigt sitter nummer 4 Ilse Bowler. Nästa par är det invändigt nummer 7 Crown Flower med 6 Bolakom. Sen får det invändigt Gia Pride. Nummer 9 med nummer 11 Bonnie Homeline på utsidan. Så följer då invändet Don't Cry For Me nummer 10 med Didi Revi nummer 12 på utsidan. Därefter är det sen nummer 5 Lime Broline. Carys Crown nummer 1 i en längs ledning. Queen Elton drar på upp utsidan. Attackerar man lite bakifrån. Det var Bonnie Homeline som gick ut i spår för att lura ut Bolakom. Första 500 på sista varvet där. Efter 1:16 körde man det. Så är det Ilse Bowler trött. Intrig kommer ut i andra paret utvändigt. Men det är fortfarande nummer 1 Carys Crown med Queen Elle på utsidan. Bakifrån försöker Don't Cry For Me även nummer 11 Bonnie Homeline. Två hästar sida vid sida in på upploppet. Det är Carys Crown och det är Queen Elle. Och det är Queen Elle som har lite grepp. Stig och Johansson tittar ut och ser att det här är klart. Han har tryckt upp tempot så pass hårt. Carys Crown kan inte svara den sista biten in mot mål. Det blir alltså nummer 8 Queen Elle och Stig och Johansson som vinner V65-2. Avslutar hela sista varvet efter 1:14. Och så treåriga ston i det här loppet. Ja, det här är ju hästar som normalt sett inte är med i V65. Några har varit det, men några inte. Men det är relativt hög klass på hästarna tycker jag. Och det ska bli ett spännande lopp att se. Och framförallt att se hur det går från start här. För det är många som kommer köra fort från början. Där släpper bilen fältet. Och det är nummer 4 Charlotte Vipp som är på väg att få ledning. Ja, får den där före nummer 2 Solo Proper invändigt. Det är sen nummer 1 Olympic Mary. Utifrån är det sen också nummer 5 Baltnik Nora. Längre ut Flash B. Där var det Quick Ladej som håller på och backar det i fältet. Jag vet inte om det hände någonting där. Ja, han blev väl rädd för att bli hängande i tredje och andra spåret är ju upptaget hela vägen så att han inte lyckas välja på. Ska han backa sig ner så måste han backa sig sist. I det tredje paret utvändigt sitter Utopia som invändigt om sig har Baroni. Första 500 har jag så fort snabbt som 1:15. Då med nummer 4 Charlotte Vip med nummer 7 Flash Speed på utsidan. Bakom följer sen nummer 3 Solo Proper som är favorit. Sitter nu hermetiskt instängd. Har Baltic Nora nummer 5 på utsidan. Nästa par invändigt är nummer 1 Olympic Mary. Olympic Mary har nummer 9 Utopia på utsidan. Sen följer Baroni nummer 10 i det fjärde paret. Utvändigt där sen är det nummer 6 Magica de Hex. Utopia ser väldigt laddad ut i tredje ytter och går också att attackera där när vi har kört första varvet på 1:15. Men kommer att få svara, för jag tror att de ser ut så att de kan svara på även Flash Speeder. Vart inte den där riktiga tempot när hon stack. Det är möjligt att hon har pullat bort en del krafter, men hon är ju fortfarande på väg framåt. Så vi får se. Charlotte Vipp är på väg att ge sig i alla fall en halv längd till Flash Speed. Det är Magica de Hex där som har följt med bakom, följer sen också Fleur Rose ut i spåren. Baltic Nora där sitter fast, nummer 5 med krafter kvar i ryggen på Flashby. Det finns många som har lite kvar att åka här. Långt ut i banan kommer också nummer 12, Joyful Seeker. Charlotte Vipp där lurar mig lite grann, för hon är fortfarande i ledningen. Solo Proper sitter kvar med krafter och så kommer då Magica de Hex fort liksom längst ytters också. Fleur Rose, det kommer bli väldigt hårt på mållinjen mellan de här. Det blir enormt hårt, men tyckte faktiskt att det var nummer 11 Fleur Rose som precis nådde fram till seger. Det är inte ofta Stig och Johansson skräller i V65, men det gör han i V65-3 när han vinner. Men går längst ut på vingen och har väldigt snabba hästar innanför sig. Nummer 1 är ju väldigt snabb, men det första spåret är ju nästan till omöjligt här på med det korta anlopp som blir här på Örebro. Så jag tror han får svårt att hålla ledningen. Och bilen släpper fältet där. Men han är snabb, ja, den här Seacoat. Oj, oj, oj. Han håller ledningen, det är mycket bra gjort. Ja, det är Lemingo på utsidan. Mellan där är nummer 2 Ego Play.
så är det upp invändigt, försöker sig då nummer 9 Stage Centren ta galopp för Lemingo, vart en kort utifrån, kommer då favorit nummer 8 Atas Fighter L, men det nummer 1 Seco som alltså har en längs ledning med Ego Play, nummer 2 bakom, tredje häst invändigt, nummer 9 Stage Centren som på utsidan av nummer 8 Atas Fighter L, och så är nummer 7 Karate Chop då som kommer upp i ryggen på den, och bakom den följer sen också Super Nick, och man kör första 500 på 12,5. Det har varit en rejäl öppning. Ja, och han har ju öppnat upp en tvålängders ledning här och ser väldigt spänstig och fin ut, och samtidigt som favoriten Atas Fighter L har hamnat i döden, så det kommer ju naturligtvis att bli oerhört svårt för honom nu. Invändigt i det fjärde paret är det Lemingo, och Lemingo har utanför sig nummer 5 Laser Alma Hurston, är också nummer 11 On Guard, så avslutas det med Billy Håleryd, nummer 10 och nummer 12 Rambrico, och första varvet har vi kört där så går på 13,5. Seiko imponerade när han var med på Åby för några månader sedan, då han var mycket duktig i ett final och fick dyka som Olleson då. Nu ska vi se hur Atas Fighter, han har ju faktiskt gått i dödens hela vägen, och det är starkt att fortfarande vara med och kämpa. Han trycker faktiskt på riktigt rejält här. Ego Play backas ut av Stig och Johansson, och Stage Entrance följer med på insidan, så följer också attack från nummer 4 Super Nick långt ut i spåren, liksom Karate Chop in på upploppet. Är det Seiko med den där Atas Fighter, så kommer Super Nick mycket fort mitt ut i banan, Atlas Fighter emellan, och det är Ego Play och invändigt Sik, och det är fyra hästar sida vid sida, och det kommer att bli mycket hårt på mållinjen. Kan vara så att innebanan räddas ändå, men hårt blev det i alla fall. Nummer 1 Seiko och Jim Frick ledningsstart till mål, vinner före nummer 4 Super Nick och 3 nummer 2 Ego Play. Oddset 3,75. En derbyvinnare till det här loppet är den finske nummer 7 Born Quick, som Tommy Hané har kört och tränat i hela hans karriär. Vann det finska derbyt här för 14 dagar sedan, och Queen L som har vunnit ett V65 lopp idag vann förra året svenska travderby, så det var idel edel adel med idag. Då ska vi se San Rival i sin första start efter derbyt. Hur tror du, Thomas? Han är så extremt startsnabb, så jag tror att han får ledningen. Och sen får vi se hur Tommy Arné kommer till med Born Quick, för han chans är att få tag i San Rival tidigt och kan sätta honom under press. Nummer 2 San Rival då alltså till ledningen, med nummer 3 Charles Patricia närmast snabbt framme, sen nummer 4 Akinon. Där bakom är det sen utvändigt i spåren nummer 7 Born Quick. Mellan där ser vi sen också nummer 5 Mai Michel. Ja, nästan så Born Quick kan komma ner i det andra paret utvändigt där. Det ser, det löste sig faktiskt. Det var nog lite tur med det i spelet. Nummer 2 San Rival upp emot första 500 som jag har en 12 på, kanske till och med lite underkant. På utsidan är det nummer 4 Akinon, och så är det attacker från kön från nummer 11 Devon's Gate som ger sig iväg. Drar också med sig då nummer 6 Me Maggie. I det tredje paret sitter sen invändigt nummer 12 Speedy Connection som utvändigt av sig har nummer 5 Mai Michel. Sen är det i kön är det då nummer 9 med Branch Eddy, och där finns också Bertie Lobel. Det här blev ju en tryckare för som favoriten fick här en bit, och det är naturligtvis så att det här gynnar de hästar som sitter längre bak, att tempot är fortsatt högt. 13 kör man de första varvet. Ja, orkar de det här? Ja, det är frågan om att vem som är tuffast i slut. Nu har ju galopp för Jean Patrice, ska vi säga där. Born Quick har ju kommit fram som tredje häst nu och blir naturligtvis gynnad av det här höga tempot. Jag provar Erik Berglöf bakom San Rival att rycka, men jag tycker att steget blir kortare och kortare. Mi Maggie snabbt upp som fjärde femte häst, försöker sen också nummer 10 Anna Börsvård. Det är fortfarande San Rival, han har greppet, men stegen blir kortare och kortare, och Born Quick kommer närmare och närmare. 100 meter kvar är de båda derbyvinnarna, den finska och den svenska. Vem är tuffast? Vem kommer att nå mållinjen först? Jo, det blir nummer 2 San Rival och Erik Berglöf som håller undan, men det har varit en härlig fight. Ja, ett mycket fint lopp och ett högt tempo hela vägen, så att vi fick se två mycket fina hästar. Favoriten nummer 6 Bullfinch som står i 3,70-3,80 ungefär.
Bullfinch som var med på Sovala senast och galopperade bort. Så det här loppet är ändå rätt så öppet. Ja, det är det. Det är ju på pappret Snake Soot och Bullfinch som ska göra upp om det. Men det är väldigt tätt i de andra hästarna. Och där är bilen släppt fältet. De är väldigt snabba för de är med bilen länge och det är nummer 5 Vindotti från 50 spår som tar ledningen före nummer 7 Chris. Där bakom följer sen nummer 2 Debbie Holline och snett på utsidan är det där nummer 4 Snake Isot. Invändigt om den är det nummer 3 Archie Flying. Snabbt framme sen också nummer 6 Bullfinch. Där bakom är det sen nummer 10 Prinsnettet, bakom Prinsnettet nummer 12 Freight Collect, så följer också nummer 9 Lucky Tilly. Vindott får nu tryck av Snake Isot. Man öppnar första 500 så snabbt som en 11. Kanske. Det såg ju bra ut för Snake Isot med andra på utvändigt, men Jim Frick lyckas krypa ner rygg på ledaren med krisp och på det viset så blev det dödligt istället. Och Bert Arnesson har ju dessutom värsta opponenten Bullfinch i sin rygg, så att just nu så ser det ut som det är Olle Gubb som får bästa loppet. Lucky Tilly och Tobbe Jansson ser nästan ut som man vill attackera långt ner i kön när man tog upp fältet. Men Sky Skipper då, ska han komma? För det är en sån här som också kan lufsa på i ett hårt tempo. Ja, då blir det 15,5 på första varvet och då är det Sky Skipper nummer 1 som ger sig iväg ifrån kön. Han attackerar och så försöker då såklart Lucky Tilly följa med ut i spåren. Men det är då fortfarande nummer 5 Vindott i ledningen. Vindott tar utanför sig då Snake Isot. Bakom är det sen Crisp nummer 7 med Wolfin som nu snart måste ge sig iväg för de attackerar bakifrån med Sky Skipper. Så följer det tredje paret invändigt nummer 2 Debbie Homeline med Archie Flying nummer 3 på utsidan där utanpå galopp för Lucky Tilly. Ja, det är fortfarande då Sky Skipper som många på ut i tredje spår. Så har då Wolfin glidit ut till attack. Prins Nettet nummer 10 följer också med. Galopp för Sky Skipper. Olle Gubb tvingades ut, tror jag, ett moment tidigare än han hade önskat och får nu löpa i tredje utan rygg. Och det ger ju honom lite sämre möjligheter, men de har ju kört hårt där framme så att det ska säkert finnas skaffa. En som har gått fort upp i ryggarna på dem och går till attack ute i fjärde spår, det är nummer 10 Prinsnettet och bakom den försöker sen också nummer 12 Freight Collect. Men det är Snake Isot som har greppet. Vindott är mycket, mycket trött. Bullfinch kommer tillbaks. Försöker krisp också på insidan, men Snake Isot tar greppet och kommer att klara ut av det här. Ja då. Nummer 4 Snake Isot och Bernt Arnesson vinner och det var alltså